Att vara Materias newcomer 2015 innebär för mig jättemycket. Det innebär att jag får möjlighet att få inblick i den industriella storskaligheten vad gäller produktion, knyta nya kontakter, och jag tycker det är så häftigt att få vara del i det här stora maskineriet och få ta fram och utveckla en helt ny produkt. Inspirationen till Bolé kom från när jag för ett par år sedan jobbade med min kollega, och kollegan satt på en sån här balansboll och jobbade, och jag tyckte att den var så ful, och där såldes fröet att här skulle man kunna göra till en riktigt schysst möbel. När möbeln växte fram och jag märkte hur fin den blev och vilka skulpturala kvaliteter den har, så kände jag bara att shit, den här möbeln kan man placera i princip vilket sammanhang som helst. Det som gör Bolé unik jämfört med andra sittmöbler är just att den är instabil när du sitter på den, och den har en inbyggd tyngd i botten som gör att när du reser upp och går iväg så kommer den hela tiden att resas upp. Men när du sitter på den så aktiverar du rygg och mage och får ett aktivt sittande. Jag tycker det är viktigt att ha kul när man designar, och det ska synas i resultatet. Och jag tror att det är viktigt att man tillför någonting utifrån ett behov. Och så ser man, hur kan jag skissa till det här? Det kan vara en ren idé att man skalar av den och på så sätt uppnår, tycker jag, ett väldigt kraftfullt resultat.